Före Mattias Spante. Det blir Erik Adelsson som inleder lunchtävlingen här på Solvalla med Return of Mugen som vinner i tävlingsdebuten. Grattis! Tack så mycket. Ja, vad säger du om inledningen på karriären för den här? Ja, jättefin. Det gick riktigt, riktigt fort första, eller sista 200 meterna, ja, första 200 också. Så att det var jättebra tycker jag. Kändes det som ett givet val att köra lite snällt och köra på innerspår? Ja, det tycker jag. Med tanke också på Father Patrick att det kan bli lite vasst ibland, så kändes det inte som att jag behövde stöka i dödens första loppet på en lunchomgång i oktober. Hur speciellt tycker du att det är som kör så mycket lopp och köra den här så här i första starten? Ja, det är nästan det roligaste, de här första kanske egentligen 10 starterna. Och se vilket håll de går och hur de utvecklas och sådär. Sen missförstår man rätt, det är klart de absolut största loppen är också skojiga. Men just det här, ja, se hur de inleder tävlingslivet, det är väldigt roligt. Grattis. Tack så mycket. Applåder till Erik Adielsson, Return of Mugens.